Alltså Alltså det var på ett tidspunkt en Marie hon Klaksvík guys, ja. Det är faktiskt det som har hörst om henne. Men jag säger, det är inte alls som har hörst om henne. Nej, men nej, jag vill säga att det är inte ordentligt. Han var inte ordentligt Marie hon. Nej, det var gott att släppa av igen. Det är rikka i släck. Det är rikka i släck. Jag var inte ordentligt. Jag har alltid vid fingrarna där så att han... Han är ju smörjen av Martina Kossus. Jag aldrig ska vi snacka mer om det. Bant nu och fram till Porsche björ fast 2 liter av fomo i sig för bara 22,5. Välj mellan nukka, vanilj och chokolado. Fast.